Jag heter Gabriel, vad heter du? Jag heter Henrik Mittelman, men du, jag tänkte på vad roligt det måste vara för 2,5 miljarder i utdelning. Får du det nu? Nej, tyvärr, men ifall man heter familjen Douglas läser jag här på efn.se. Ja, grattis till Latours ägarfamilj. Ja. Grattis till er som lyssnar. Nu, vad ska vi prata om idag? Idag tycker jag vi ska hylla Dalarna. Oj, vad trevligt. Jaha, jag tänkte prata om hur besviken jag är på allting. Och sen så vill jag även slå ett slag för att läsa en bok om ekonomisk historia. Och så Thule-familjen förstås. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja, men jag är så trött på att du tjatar om Thule-familjen hela tiden, Henrik. Och så kommer Thule med en faktiskt helt okej rapport och blir dagens vinnare häromdagen. Organisk försäljningstillväxt på 0%. Det var bättre än befarade minus 2,5%. Ja, men 0 är det nya plus 10. Ja, men aktien var upp plus 10. Aktien var upp rejält. Enligt Thule går man in i 2026 i en marknad då som påverkas fortsatt av avvaktande konsumenter och återförsäljare. Men man är lite mer positiv, bland annat inom husbils- och husvagnsmarknaden. Nu kan vi hoppas lite på Dometic där också då. Hoppas kan man göra. Ja. Det är svårt att vinna slaget om konsumtionen och konsumenten. Men även, inte bara Thule-familjen, även Kering-familjen, alltså den kriminella Gucci-användaren, när man får vara lite fördomsfull. Vem var det du dömde ut förra veckan? Det var alla så kallade holländare, men alla nederländare. Ja, men det var inte så. Kering har i alla fall gått bra, och nu när vi spelar in det här så har Hermes skickat ut starka siffror, vilket borde ge stöd till den aktien. Så bra för konsumtion i övre mitten och toppen. Ja, övre mitten och toppen går riktigt bra, och sen är det lite sidledes och sen går det svagt. Eller hur? Jag menar, för liksom det får man ju säga. Det är ju en setback. Vi trodde att det skulle komma nu, det har ju inte kommit nu. Eller vi, alla människor i hela världen utom du. Exakt. Har ju trott att det ska vända uppåt nu. Och det ser vi ju inte. Vi har ju svensk detaljhandel i december var usel. Ja, jättesvag. Ja. Och jag har en ny svart svan. Elpriserna har ju varit låga. Men nu har vi ju haft flera veckor av kyla. Det vet ju inte du, för du är så sällan här i Sverige. Kul att se det förresten. Jag tänkte samma. men det har varit kallt länge, och det har varit kallt även i södra Europa. Min italienska barberare pratade om snömängder han inte sett sedan han var barn där hemma. Och det skulle komma till att gaspriserna har varit höga, och det brukar ge höga elpriser i södra Sverige, men nu är det kallt även i norra Sverige. Dåligt med vatten eller vad det nu är. Ja, och i södra Sverige har vi såna här vindsnurror. Ja, som inte snurrar. Nej. Men det har ju varit... nej, så jag håller med. Där fick vi en liten ny smocka. Jag tror att många blev förvånade när elräkningen kom i januari. Särskilt min exfrus bostadsrättsförening. De fick 180 000 i elräkning och skickat ut ett oroande brev. Nej, en vinstvarning. Det är trist när man får vinstvarning på bostadsrättsförening. Ja, men det är ju fruktansvärt trist. Jag skulle vara glad över att vi inte fick fler av. Ja. Men nu vänder det. Nu vänder det. Du, annars, du följer ju rapporterna slaviskt som programledare i Börslunch och ibland också Börsfrukost. Ja. Vad har du för övergripande konklusion so far? När vi spelar in det här så är det ju en jätteintensiv dag. Det kommer liksom 50 bolag. Ja. Men innan vi gick in i den här studien så kände jag att reaktionerna överlag har varit negativa. Jag skulle säga att mer än hälften av bolagen har fallit på sin rapport. Det här är siffror jag fick för liksom några dussin rapporter sedan, så det kan ha ändrats. Men klart fler ras än rus, 35% steg i en sammanräkning jag läste häromdagen. Och det är många slaktaktier. Jag ska prata om en som är ner 30%, men det är liksom många som är ner tvåsiffrigt. Så känslan är liksom att allt går åt helsike, och samtidigt så är börsen på all time high hela tiden. Det är väldigt kittlande. Allting går åt helsike. Gabriel Mellqvist dömer ut 2026. Allting går åt helsike. Men på indexnivå så går det ju väldigt starkt, men det är väldigt, väldigt stora variationer.
Ja, men jag tycker att om vi tittar till exempel på Latour som ju är ett ganska bra, alltså nu är de ju väldigt duktiga och har gjort det fantastiskt bra. Ja. Men det är också intressant att se Latour ur ett makroperspektiv. Då är det ju fascinerande att se liksom orderingången som lyfter och liksom, det händer grejer. Däremot bygg är fortfarande svagt. Det ser vi både i Alimak som vi fick häromdagen. Det var ju en riktig rysare. Ja, med en väldigt bra vd. Honom ska vi ha med i podden. Absolut. Ja, och jag har redan frågat honom. Han är gärna med, så det är positivt. Men svag byggkonjunktur, det ser vi också i Hultafors i Latour. Så att vi väntar på den här vändningen. Men den kom lite, jag menar när vi spelade in det här har Yubico presenterat en katastrofrapport. Katastrof. Ännu en motgång för Bure. Camurus är väl dagens hälsovårdsbesvikelse, medan Nibe faktiskt verkar vända. Ja. Och det är ju kul för hundratusentals svenska småsparare. Ja. Och till och med Embracer som jag liksom hoppats på ska få ordning på saker till slut. Kanske anar vi vändningen i den här rapporten. Ja. Kul, det fin rubrik där på Nibe. Nibe bommar vinst men ökar tillväxten. Ja, men det är väl bättre. Ja. Jag har ju pratat om att bolagen är så bra på att öka vinst och försvara marginal trots att tillväxten går ner. Men någonstans glömmer vi att vi verkligen behöver tillväxt och orderingång för att bygga bolag. Exakt. Jag vill prata om hur besviken jag är på allting. Jag berättar, och livet generellt. Ja, men det är väl kanske inte så, men jag pratade om Arctic Falls som en spännande notering i en podd för några veckor sedan. Jag tror det var några liksom småbolagsförvaltare köpte den. Ett roligt annorlunda bolag som ska testa vinterdäck i vårt kalla nord. Nu är det så kallt så nu behöver man inte åka upp för att testa vinterdäck. Kan du testa dem i Skåne till och med. Ja. Men så kom man med en katastrofrapport häromdagen. Staffan Persson, ordförande i det bolaget. Aktien var ner över 30% i onsdags under noteringskursen. Men och så kan det ju gå, vi är vana vid stora slag, men det här är ju ett bolag som har varit börsnoterat i några veckor. Det här är första rapporten. Borde man ha berättat mer när man gick till First North? Borde man ha vinstvarnat? Jag tycker det skapar många frågor, en väldigt bitter eftersmak. Framförallt så ska det ju vara så att de bra bolagen kommer ut tidigt i en liksom noteringscykel. Men nu är det ju Verisure och Arctic Falls som vi har fått till börsen på sistone och båda har gått väldigt dåligt. Klarna också. Jag kan inte det första bolaget, men Verisure hade jag gissat att det skulle bli en ganska bra rapport. För att de vill visa liksom, att vi är liksom ett fint, och det är ju ett jättefint bolag, det är ju, trots att det har funnits under lång tid och otrolig tillväxt. Men jag hade nog trott att de skulle kunna överraska positivt. Ja, men det har de inte gjort. Tråkigt. Ja. Jag undrar fortfarande lite om hur man ska tänka på att de är noterade i euro också. Om det finns liksom en valutaeffekt i den där kursutvecklingen. Men det har jag inte brytt mig om att räkna på. Men det är fascinerande att säga och läsa de här rapporterna nu där allting ska valutajusteras. Ja. Och jag förstår ju det, för det är klart att det är nästan liksom taskigt att förmedla budskapet att det går dåligt när det i själva verket egentligen går bra. De gör sitt jobb och säljer sina grejer. Så länge man valutajusterar i andra änden också. Ja. Exakt så. Det måste man göra då. Men för nu är det otroligt mycket valutajustering. Och det är klart som aktieägare, vad är det man vill ha? Man vill ha en vinst. Ja, men du vill ha ökad försäljning också. Jo. Så viss valutajustering, men det är ju talande att man gör det bara åt ena hållet. Inte under årtionden av kronförsvagning. Nej, exakt så. det var inte mycket snack om det. Nej. Om jag får surra lite till då. När jag tänkte på Arctic Falls så drog jag mig till minnes när Pareto sålde en obligation från hamburgerkedjan Brödernas. Det här var på kreditsidan. Men den emissionen kom inte att kunna betala ut en enda kupong innan Brödernas hamburgerkedja gick in i rekonstruktion. Det var liksom en all time low på obligationssidan. Arctic Falls är inte så dåligt och det är ju skillnad på rekonstruktion och en svag rapport. Men ändå. Det andra jag är sur över är Nordic Capital och Sampo. Jag misstänkte att du skulle ta upp det. Sampo. Men nu gör jag inte det längre. Det är slut mellan mig och Sampo. Ja, du har gjort slut. Jag har inte ägt aktier, men man har brutit mot lockupreglerna och sålt aktier i Noba. Noba har gått jättestarkt på börsen. Man säger att man gör det för att vara snäll, för att skapa bättre likviditet och för att marknaden krävde det. Men det är ju så sunkigt. Varför ska man hålla på med lockup-löften överhuvudtaget om man inte avser hålla jag håller dem? med. Jag förstår inte varför de gör på detta sätt. Det är för att det finns köpare och för man kan få bra betalt i svaret. Jag fattar, skönt att bli av med grejerna. Liksom. De vill casha igen. Liksom. Men har man lovat marknaden att nu tar vi detta till börsen, vi kommer inte sälja,
Och så bara struntar man i det. Ja, det är väl, och man gör det gång på gång. EQT har gjort det här flera gånger förut, inklusive sin egen aktie, vilket var anmärkningsvärt. Men och att Nordic gör det känns ju som, ingen litar ju på riskkapitalister ändå. Det är säkert därför Verisure har misstro på börsen, för att det är liksom en riskkapitalskapelse. Då har du ju en ägare som du vet luras och du vet struntar i löften, men att Sampo gör det, och ett försäkringsbolag i en förtroendebransch, det är ett stor plump i protokollet. Håller med. Diss av Sampo och Nordic Capital i detta sammanhang. Jag frågar mig också om Novo köpte på botten. Man presenterade detaljer kring sitt återköpsprogram kort efter vinstvarningen här veckan. Jag tyckte det var intressant. Men de ville präga ned kursen så de kunde reaköpa, fyllköpa. Det är klart att inte Novo Nordisk gör så, men händelseförloppet föll ut på ett sätt som man kan spekulera i det. Vinstvarning, återköp, och sen aviserar man att man ska processa mot Hims & Hers och vara en hårding som liksom försvarar sina piller. Mycket intressant spekulation. Men du, annars är det ju goda tider på obligationsmarknaden. Nya obligationer med långa löptider. 100-åringen. Ja, vem var det som emitterade en 100-åring? Google, Alphabet. Ja, det var Alphabet, just det. Och tidigare har vi sett det från stater, inte många, men Österrike är ju ett sådant. 2 förskräckande exempel, Österrike och Argentina. Österrike gjorde det 2020 när det var liksom inga räntor. Jag tror att det var 0 kuponger också. Smart. Fatta, låna ut pengar på 100 år utan att betala för det. Den har liksom... Låna pengar på 100 år. Jag lånar pengar på 100 år förstås. Och vilken pucko är det som lånar ut pengar på 100 år? Ja, för det har inte gått något bra. Den har fallit i värde markant. Argentina vem lånar ut pengar till Argentina på 100 år? De gick ju in i default också ganska kort därefter. Det här har ju inte varit någon bra affär för stater. Det finns företag som har gjort det här förut också. Det avskräckande exemplet är nog Motorola som gav ut en 100-åring. Många av våra yngre tittare och lyssnare vet inte vad Motorola är. Ja, men det var ju väldigt heta mobiltelefoner. Ja. Coca-Cola gjorde det också i maj 1998. Motorola kom något tidigare. Men det här känns som någonting som händer när räntor är väldigt, väldigt låga. Och det är de ju kanske inte för hushållen, men på företagskreditmarknaden är det ju väldigt gynnsamma lägen just nu. Och inte minst om man är en het AI superspelare. Så att, det var intressant också att de gav ut en massa olika löptider och ger en massa olika valutor. Ja, just det. Det var någon i pund. Någon i pund och någon i, om det var euro eller hur det var. Gynnsamt att finansiera sig. Massor med pengar behövs för man ska capexa. Ja. Och man verkar inte vilja göra capexa. Vad är det för ett värld? Man ska spendera en massa pengar. Ja. Inge Heidon som är med i Börsens på torsdag, efter att vi spelade in det här, men jag träffade honom på en frukostdragning på tisdag morgon, då han påpekar för mig att de amerikanska bolagen, de här AI-jättarna, lägger ju så otroligt mycket pengar på forskning och utveckling, som det egentligen heter på riktig svenska. Och det är liksom helt okej att bara ösa in pengar där, för allt handlar om att komma först i AI-racet och allt handlar om att bräcka kinesen. Men svenska bolag lägger inte alls lika mycket på capex. Och jag började fundera, ska Atlas Copco lägga lika mycket pengar på forskning och utveckling som Google? Och det kanske de ska. Eller inte. Eller så ska man dela ut pengar till aktieägare. Jag tycker det är en mycket intressant fråga att grunna på. Någonstans handlar det om konkurrenskraft. Om några sektorer satsar järnet och andra inte gör det, så riskerar man väl att hamna efter. Eller så riskerar man att ösa ner pengar i ett stort svart hål man inte vet vart det ska leda. Jag har inget svar, men jag tycker det är en intressant fråga. Men det är otroligt spännande fråga för alla som håller på med placeringar och investeringar. För ska man då investera brett för att undvika, vi vet inte svaret på den här frågan. Ja, men det vet vi väl. Hur då? Ja, men mitt svar är väl att man kan inte slå index över tid. Jag vill inte säga det, för jag lever ju på intervjuer förvaltare om aktietips. Men jag tror ju på något sätt att hävstång på ett index är det bästa sättet. Det tror jag med. Ja. Men fortsätt. Nej, men precis så. Och vem är vi vet inte vem som blir den stora AI-vinnaren, men vi tror att det kommer att leda till ökad produktivitet. Det tror vi till och med du. Okej, fortsätt. Men jag tror att det kommer leda till ökad effektivitet, produktivitet som det kallas på ekonomiska.
Och då frågar jag, vilken är den vinnande sektorn? Jag åt till lunch igår med Johan Nyqvist på SEB. Seniorbankir har han fått som titel. Någon slags titel. Adelsmärke inom den banken. Alla älskar Johan. Han är från Borlänge, så då måste man älska honom. Han är faktiskt från Borlänge. Och han menar ju att det nog är banker som är den stora AI-vinnaren. Och det tycker jag var otroligt intressant. Alltså banker som kan effektivisera. Lite jävig eftersom man jobbar på en bank. Men han är säkert lite jävig där. Men banker kan effektivisera. De kan minska personalkostnader, som det så fint heter när man minskar personalen. Det borde kunna vara någonting. Man har sett piken i regleringar. För de har ju anställt folk de senaste 10 åren och det är framförallt liksom compliance-jurister. Och IT förstås. Och IT såklart, ja. Och nästa våg då skulle kunna vara att dra ned personalstyrkan lite. Jag tycker det är väldigt intressant. Och jag vill ha en bank-ETF. Hör ni det, ni som tittar och lyssnar och håller på med ETFer, tillverkar ETFer. Jag vill ha en bank-ETF. Det finns inte. Finns det inte en bank-ETF? Nej, inte på svenska banker. Jag har en annan ETF till dig, men du får vänta lite på den. Okay. Svaret på din fråga, om du tittar på analysförväntningar på vinsttillväxten i amerikanska 493-bolagen, alltså alla utom de fantastiska 7. För där är vi överens om att AI på något sätt höjer produktivitet eller vinstförväntningar. Om de inte bara ska spendera en massa med pengar. Om de inte bara bränner på dem. Men det tror man ju inte. Man tror ju ändå, alltså börsen värderar ju någon slags förväntningar på stora vinster i de här bolagen. Och det är väl rimligt att tro. Men om man tittar på de andra 493, det här är ännu en graf från Torsten Slök, så är liksom vinstförväntningarna i princip oförändrade för resten av bolagen. Det skulle man ju kunna tolka som att AI inte skapar en vinsttillväxt i vanlig industri, i alla fall inte i det korta perspektivet. Det är bara de 7 som tar hem spelet. Alltså. Ja, det är en kittlande tanke. Jag är inte säker på att men vad sa du, att det var ingen vinsttillväxt eller det förväntas? Nej, han skriver att liksom vinsttillväxten för Mag7 har ökat betydligt, men vinsttillväxten för de andra 493 är mer eller mindre oförändrade. Och då, the bottom line är att konsensus räknar inte med att AI ska förbättra lönsamheten för corporate America, förutom inom tech. Vi får se. Och han kan ju ha fel. Analytikerna är kanske inte snabbast på stora trendskiften, så de kan absolut ha fel i det här. Ja. Det är intressant annars att titta lite på de här mindre bolagen. Vi har pratat mycket om flöden ut från småbolagsfonder. Ja, verkar ju ha fortsatt i januari. Verkar ha fortsatt, ja. Många känner sig kallade, det kommer nya fonder. Yeah. Många, tror jag, av er som tittar och lyssnar har nog börjat investera mer. Alltså man har börjat fundera liksom i de här termerna. Men på makronivån så är det ju utflöde fortfarande. Och värderingen är ganska låg. Jag träffade igår, jag var på en träff med en fondkommission som har många, som fokuserar mycket på de här lite mindre börsbolagen. Som var lite mer optimistiskt faktiskt. De sa att det har varit ett helsike. Men nu den senaste månaden börjar man se små förbättringar. Sa bolagen själva. Tyckte det var lite intressant. Ja, om det stämmer. Och det vet jag inte för det stämmer. Men det var en första indikation. Och de var inte såna där liksom, som alltid är optimistiska och säger att livet är toppen. För de har sagt att det har gått åt helsike. Men här, senaste månaden, har de börjat se någonting. Å ena sidan och andra sidan från mig då. Å ena sidan, om det där stämmer, då borde man ju bara rusa in i AdNode som är liksom alla småbolagsförvaltares älskling. Det är dels en serieförvärvare, dels mycket SAS-effekter, regelbundna intäkter. Det är liksom... Men inte SAS ute? Båda världarna. Det är det ju plötsligt. Eller ett Lagercrantz som är en annan favoritkonglomeratbyggare. Men å andra sidan, vi har ju hört det förut och det har dröjt. Och liksom, varför gå och vänta på småbolagen när du kan bara pumpa in pengarna i en silver-ETF eller råvaror eller något som verkligen rör på sig. Koppar. Och koppar, precis. Jäklar vad kopparpriset har gått. Och sen kommer ju den här AI-slakten och det är också en besvikelse jag har att AI-slakten är så galen. Ena dagen är det Karnov som ska dödas för att liksom AI ska ta över alla juridiktjänster. Och nästa dag är det plötsligt Avanza. Och det var ju ännu konstigare för det började med att Charles Schwab ska ner i USA. Charles Schwab är svårt att uttala. Chuck kallas den på Wall Street. Chuck ska ner för att de har förmögenhetsrådgivning och skatteplaneringstjänster. Men det är en nätbank också.
Och då ska liksom Avanza ner också, fast de inte har, så vitt jag vet, särskilt mycket skatteplanering. Jag lyssnade också på han Karanovs vd, var det som var med på EFN i tisdags eller något sånt. Ja, ut och försvara sig. Ja, men han var ju väldigt, får vi se hur det blir i framtiden. Men han verkade ju väldigt lugn. Ja. Alltså, han var ju helt liksom, sänk ni den här kursen, men det verkar inte påverka men det oss. Går bra, liksom. Ja, det går bra. Men man borde ju fyndköpa då, rimligtvis. Kanske. När AI jag kan inte kvarnen alls. tröskar. Ja. Men du, alltså hur kan Stockholm Open ha en sån här titelsponsor? Det är ju fantastiskt. Jag tycker det är så roligt. Ett kryptobolag som ingen har hört talas om. Jag tänker liksom, Stockholm Open är en sån anrik, fin tävling. Jag tror de har spelat sedan 1969. Alla världens bästa tennisspelare har varit där och spelat. Och det har varit liksom, tidigare var det traditionellt sponsrat av Wallenbergsfären, sen över till Skandia. Och sen har ju då BNP Paribas tagit över de senaste åren. De älskar att sponsra saker. Ja. Erik är en sponsorkung. Ja. Men han gillar events. Ja, det gör han. Ja. Han är väldigt karismatisk och kraftfull. Väldigt. Och bred i sin liksom, tänkande. Han är inte bara liksom, fokuserad på börs och sådär. Han har ju intressanta tankar om att Norden ska bli ett land och sånt där. Han vill ha en nordisk valutaunion. Det är ett fascinerande sidoprojekt. Men det har vi haft. Har vi? Ja. Hur gammal var du då? Jag var inte så gammal. Ja, men för 100 år sedan. Sen stupade väl på dansk inflation, om jag inte missminner mig. Vi får ta det. Men det här är intressant. Det skulle stipulera att Finland lämnar eurosamarbetet och går med i SEKen istället. Exakt. Nu ska vi prata lite ekonomisk historia. Ja, men kan vi inte, jag vill höra klart på ditt argument om tennisen. Jo, men jag tycker bara det... Alltså jag är själv medlem i Kungliga Tennisklubben som är en delägare i Stockholm Open, så jag hoppas att man får bra betalt så att det kommer medlemmarna till nytta och att det kan fostra många duktiga juniorer. Det är klart att du är med i Kungliga Tennisklubben. Men vi kommer helt av mig. Men hur kan man liksom... Alltså man måste ju värna sitt varumärke. Eller så måste man locka in nya målgrupper. Det kanske är kryptokidsen som ska lira tennis nu. Annars förlorar man dem till padel. Med bakvänd caps. Ja, jag undrar. Jag är nyfiken på vad Christer Gardell säger om det här. Han är inte så kryptoförtjust. Men har du tänkt på att det finns en viss koppling mellan liksom, de som älskar krypto, de är också lite lätt Trump-fantaster. Alltså, nu generaliserar jag ungefär som när du dömer ut Nederländerna. Fast det var ju en hyllning till Nederländerna, fast den liksom förpackades. Fast du dissade alla människorna. Nej, tvärtom. Jag hyllade dem för att de var konfliktorädda och sa som det var. Okay. Du vill ju ha en vän från Nederländerna. Lyssnar du inte på vad jag säger? Nej, jag vill inte ha någon vän från Nederländerna. Jo, det vill jag visst. Men du, jag vill gärna ha en vän från Nederländerna. Vilket fantastiskt land för övrigt. Alltså vilka otroliga framgångar de har haft ekonomiskt. Ja, fast inte för Cloetta. Nej. Cloetta skulle ju bygga fabrik där. Men kul om det går bra för Nederländerna med det övergripande. Exakt, vi önskar alla lycka till. Men i varje fall, min spaning här var att visst finns det liksom en koppling mellan kryptofantaster och lite Trump-gillande och antivax. Ja, fritänkande, absolut. Ja, fritänkande, det kan man också säga. Ja, men det tror jag. Och Trump har ju varit väldigt duktig på att liksom hova in alla möjliga åsiktsfåror i sin flod, eller vad vi ska kalla. Och jag antar att Peter Thiel har varit drivande att få in kryptogänget. Jag funderar liksom på hur Donald Trump kan vara så duktig på kryptofrågor, eller varifrån hans engagemang kommer där. Men även när det gäller liksom cybersäkerhet inom försvar. Han är liksom väldigt på tårna inom några väldigt tekniskt avancerade frågor. Och om man, som jag har lyssnat på många av hans tal, så verkar det som att han knappt kan sätta på en dator själv. Nej, jag håller med. Så att någon är ju drivande i rådgivningen i de här frågorna. Och det har ju funkat. Däremot har det inte gått så bra för krypto på senaste tiden. Och det känns lite som att hans engagemang har trillat av. Särskilt hans egna kryptovalutor har gått dåligt. Eller han och frugans. Precis. Får jag prata lite om Norge? Ja. Du älskar ju detta landet. Ja. ABNM... men det gör jag. Jag älskar det landet. Vilket vackert land. Har du varit uppe i Tromsö? Nej, det är en dröm jag har. Jätteenkelt att ta sig dit. Det går ju direktflyg från Stockholm. Ja, jag har forskat i detta.
i Lofoten-sammanhang, att man flyger via Oslo och det är väldigt smidigt att ta sig långt upp i Norge. Ja, Till Tromsø kanske du kan åka direkt. jag tror att du kan. Jag flög från Köpenhamn, men jag tror att det går direkt från Stockholm faktiskt. Börsor med Mitterman och Mellqvist där vi spekulerar om flygplansrutter. Ja, vi har pratat om banker och varumärken väldigt mycket, och sen så har jag av en slump träffat ett par bankirer och frågat lite om Alfred Berg som ABN AMRO köpte. Alfred Berg var ju det finaste av det fina. Ja. Vi har ju nämnt det redan. Ja. ABN AMRO köpte det. Det kom att läggas ner på ett 20 minuter långt konferenssamtal när finanskrisen hade börjat. Men innan det så var ABN AMROs samordningskultur och centralstyrda liksom, tradition väldigt svårsmält för fritänkande och oberoende Alfred Berg. Så det förvärvet var liksom misslyckat från början. Många hoppade av och gjorde roliga saker och blev framgångsrika. Det var lite av en plantskola inom svensk apropå finans. det, Johan Nyqvist. Jaha, jobbade där. Just det. Kerstin Hessius. Patrik Brömmer. Vad med mer? Säkert många. Rodney Alfvén tänker jag på. Okay. Men min bank, en bankanalytiker på stan, påpekade att förvärvet av Carnegie i DNBs fall är nog helt rätt. För att DNB kommer in på en marknad, man har länge kämpat i Stockholm om den här marknaden med en marketsavdelning utan att riktigt lyckats. Man kan mäta det här i Prospera-rankningar. Ja. Och nu gör man det för en i sammanhanget billig peng. Även om Carnegies själv går förlorad så kanske DNB har gjort helt rätt. Ja. Björn Odlander som har ett nyhetsspel som heter Murgata, alltså svenska för Wall Street, tycker jag är lite roligt. Ja. Skriver intressant om den här norska expansionen som nu pågår i Sverige. Jag pratade om Arctic. Ganska bred där, Arctic, och så har vi då DNB med Carnegie. Och så har vi ABG som expanderar som tusan. Vi har Pareto som har varit väldigt duktiga i det lägre segmentet på obligationssidan, men också väldigt aktiva på aktier. Men han påpekar i sitt brev att det är väldigt svårt att tjäna pengar just på aktieanalys. Jag vet inte om det är sant, men i min känsla är att Pareto tjänar väldigt mycket pengar på obligationer och krediter, men man har aktier också. Där är det svårare. Man kanske behöver det ena för det andra. De flesta vill ju tjäna pengar på att sätta bolag på börsen, företagsaffärer, men du behöver analys och mäkleri för att göra det. Men han påpekar att det samlade börsvärdet på den svenska marknaden, även om du tar bort de mindre listorna, är liksom 3 gånger större än den norska. Och det är det som gör att de här norska firmorna, i alla fall på pappret, har liksom mycket mera att analysera och jobba på i Sverige. Jag tror att om tar man DNB Carnegie, det är klart att DNB kan ju nu genom Carnegie erbjuda gamla Carnegie-kunder hela DNBs balansräkning. Nu kan de börja låna ut pengar. Liksom. Ja, men det är också och jag tänker de här fastighetsbolagen. Ja, och det finns ju också mycket kapital i Norge och mycket oljepengar som gärna placeras utomlands. Du minns ju säkert att oljefonden bara får investera utanför Norge, i Norge. Så intressant. Apropå Norge, när vi lämnar Norge. Det annars hade vi haft rejäla multiplar i Norge. Herre. Jag skulle kunna köpa upp alla bolagen på 2 sekunder. Men det har blivit dyrare i Norge. Inflationssiffrorna kom in högre än väntat där. För mig som ligger vaken på nätterna och tror på något slags inflationsspöke, så var det här en orosklocka. Men annars är inflationen ganska dämpad. Den är väldigt dämpad, får man säga. Sverige är ned och spekulationer om att vi kanske till och med får en riksbankssänkning till. Sverige är ned. Vi fick en ny riksbanksledamot som ingen hade hört talas om, men som verkar vara en duva. Jag reagerade på att inflationen kom in milt. En snällis i direktionen, alltså ränta ner på bred svensk front. Ändå rörde sig inte fastighetsaktierna. Nej. De borde ju vara räntekänsliga. Ja, men alltså, någon gång måste det ju komma. Jag vet inte vad det är. Det liksom, för obligationsmarknaden älskar ju fastigheterna. Och de får låna pengar hur billigt som helst. Men aktiemarknaden är iskall. Maria Ljungqvist, som är en kär gäst i Börslunch, snackade faktiskt om det här om dagen, just apropå att kreditmarknaden har en syn och aktiemarknaden en annan. Vi kan lyssna på det. Ja. Det är ju väldigt mycket att vi har handlat ihop kreditspreaden och fått lägre underliggande räntor som har gjort jobbet. Vakanserna är fortfarande höga och de rapporter som har kommit är snarare på stigande om vi pratar just kontorsvakanser, så det har ju inte riktigt hänt än där. Det är intressant. Intressant tycker jag. Det är det.
Och kom ihåg att kreditmarknaden är övergödd för det forsar in pengar i fondflödena till företagsobligationsfonder. Så de måste sysselsätta pengar. Och på kreditmarknaden får du massa kuponger hela tiden. Så du får pengar in, precis som familjen Douglas. och har en kreditfond så får du inte liksom ligga cash. Så du köper saker. Ja. Och då, så jag tror att fastighetskrediter är nerhandlade mer av strukturella skäl än att man tycker att fastigheter är så himla hett. Och till och med Jonas Olavi som har varit en gammal fastighetslover back in the day var skeptisk. Kan lyssna på honom också. Varför är aktiesidan så njugg? Därför att under liksom 15 år, 20 år har fallande räntor. Så du har haft en uppvärderingsfaktor som har jobbat för dem hela tiden. De har sett som någon typ av ränteplacering. Sen gick vi ner till minusränta och nu ligger långräntan någonstans 2,70. Så nu finns det ju ett alternativ. Det kanske inte blir liksom en fortsatt likadan nedgång. Då funkar inte det tricket längre. Samtidigt så är räntan 2,70 så att du får lite ränta på banken, vilket du inte fick. Det var ju smartare att köpa fastighetsbolag istället. Så jag tycker att reptricket där har nått lite vägs ände. Sen är det klart att bolag utvecklas och har bra kunder och liksom lever i sin egen värld. Men just den mekaniken har försvunnit, tycker jag. Och då finns det ju inte samma utsikter för fastigheter. Då måste man vara noggrann med att välja vilken fastighet man ska äga. Väldigt intressant. Ja, det är intressant. Jag tänker också att vilken roll spelar det rent mänskliga att vi ser så många tomma lokaler på stan? Alltså jag vet att vi ska ju vara analytiska, vi ska läsa rapporterna, vi ska titta på faktisk vakansgrad. Och det spelar kanske inte så stor roll hur många lediga lokaler det är liksom på Birger Jarlsgatan. Men det gör det är ju ett signalvärde. Det är som när jag ser tomma restauranger och blir orolig. Ja, det finns inga tomma restauranger. Jo, det tycker jag. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Aha. Jag tycker jag ser tomhet och plats på många... I måndags var det så tomt på Rish att de fick spärra av en avdelning. Är det sant? Du har ännu inte blivit aktieägare på Rish. Iskall måndag kväll. Jag tror att vädret och mörkret kan spela roll. Kan spela roll i det här. Men för kontorsstöden har vi ju pratat mycket om och den visade sig vara felaktig. Vi kom tillbaka till kontoren. Nästan alla är nästan hela tiden på kontoren. Men fortsatt tryck in mot stan, bort från utanförskapsområden, höll jag på att säga. K-formad fastighetsmarknad också alltså. Ja, hur tänker du då? Att det fina är attraktivt och det fula är tvärdött. Huvudstaden tar allt. Huvudstaden tar allt, FABG får förhandla ner priserna när folk vill ha. Du vet vem som startade huvudstaden? Nej. Ivar Kryger. Jaha. Det var väldigt vad man får lära sig när man läser börser. Exakt, och det kan man också läsa om i Finansmagasinet, dagens finansmagasin som ser ut så här. Spännande med Axfoods vd på framsidan. Intressant bolag. Men du bjuder på en historielektion, eller hur? Ja, jag bjuder på en liten historielektion i Finansmagasinet. Jag ska se om jag hittar den också. Medan du letar kan jag bara nämna 2 fastighetsanekdoter. Ja. Ena var att SBB köpte Klarabo i raset. Vi ondgjorde oss över Klarabo i förra podden. Just det, och jag fick mejl från Per Börjesson om det. Ja, för han hade blivit kritiserad. Ja, han tyckte inte om det såklart. För att vi dissade agerandet. Ja, det gjorde vi. Han skrev: hej, noterade era kommentarer om Klarabo-affären i senaste Börssur. Har förståelse för om man tycker affären är krånglig och inte tycker att man ska göra affären med Ilja. Men för Klarabo tycker jag affären är mycket bra. Bifogar mina kommentarer som han hade gjort i Fastighetsnytt. Och vad var det? Och det handlar då om att i praktiken säga att man måste se nettoeffekten och det här kommer bli fina flöden in till Klarabo. Såklart, enligt honom. Jag tycker det är kladdigt. Det tycker jag. Jag tycker det är konstigt att man inte får betalt i pengar. Utan i revers. Men han påpekar då, och det beror på vilken gambler man är, men han vill påpeka att betalningen som delvis sker i aktier har rört sig uppåt i pris sedan affären presenterades. Och det är naturligtvis kul för honom. Men det är fortfarande men då kan vi börja håsa de här bolagen som är, vad heter de? Bitcoin Treasury-bolag. Och det går inte så bra för dem. Nej, men det gjorde det ett tag. Det hade varit utmärkt ifall, Atlas Copco för 1 år sedan hade gjort om hela sin basvaluta till bitcoin. Jag vet inte om det är kladdigt eller inte, men jag noterar att Episurf då, som är motparten som ska bli ett fastighetsbolag,
väljer in, gör lite rockader i ledningsgruppen. Sanja Batljan utses till finanschef. Fru med Ilja Batljan. Väldigt trevlig och jag utgår från att hon är väldigt kompetent också. Säkert. Men jag tycker att det ser alltid konstigt ut även om tillsättningen är liksom rimlig. Av många skäl så tycker jag man ska... Caesars hustru får inte misstänkas, eller vad var det man säger? Så. Historielektionen. Ja, en liten historielektion. Jag vill komma med ett boktips. Veje Sandén, ekonomijournalist. Lite av en levande legend, va? Han är en levande legend. Han har varit chefredaktör på Affärsvärlden, privata affärer, varit i DI, Halvarsson också. Det låter vara osäkert. Jo, men det har han visst. Vi kan bara säga att han har haft en illuster karriär. Det har han verkligen. Väldigt framgångsrik sådan och väldigt kunnig. Han har skrivit en bok om svensk näringslivshistoria som med mycket fina namnet Succéer och skandaler, 24 händelser som format näringslivet. Är Refat El-Sayed med? Ja. Kul. Ja, det är roligt för det är både succéer och skandaler. Alltså succéer som till exempel alla som utvandrade från det ohyggligt fattiga Sverige men som sedan återvände och blev fina entreprenörer. Det tycker jag var intressant. Skandaler, definitivt. Refat El-Sayed, som man kanske inte har tänkt så mycket på de senaste åren, som ju med sin charm lyckades förföra både aktiemarknad och näringslivsvänner. Jag har faktiskt blivit uppringd av Refat El-Sayed. Han har en väldigt hes karaktäristisk röst. Jag har faktiskt badat bubbelpool imorgon. Det var det sjukaste jag har hört. Nej, men ett tag spelade jag squash där på Gärdets squashhall. Och han spelade alltid squash. Jaha. Ja, och där fanns det en liten badtunna som man låg i och sprattlade lite efter squashen. Trevligt. Det är jäkligt jobbigt att spela squash. Han lever väl, eller? Jag hoppas det. Och han är väl säkert jättetrevlig och rolig att bada bubbel. Jag pratade inte med honom dessvärre, jag vågade inte. Ja, det skulle du. Det här var länge sedan. Intressant också att svenskar, alltså utvandrare återvände som berikade och entreprenöriella. Och sen också intressant liksom att liksom tidsandan. Veje Sandén tar i den här utmärkta boken upp de här fastighetsmarodörerna som lyckas väldigt bra och sen kraschar de och så kommer de tillbaka och Sven-Olof Johansson är det bästa exemplet kanske. Och sen har vi naturligtvis med ett tragiskt exempel i Karl-Erik Björkegren som ju var ett tag Sveriges rikaste man och köpte Wennergrenska palatset i Diplomatstan och gjorde sen personlig konkurs. Men det var väl en kille man ville bada bubbelpool med, var det inte? Var inte han konstintresserad och väldigt flamboyant? Jo, och folk älskade att dricka champagne i hans fina villa på 2000 kvadratmeter och beundra Chagall-målningar och Milles-statyer. Och sen blev det en personlig konkurs som jag tror i dagens penningvärde är motsvarande 2,8 miljarder kronor. Det var familjen Douglas, eller? Ja, exakt. Det var familjen Douglas på utdelning idag. Och sen naturligtvis över till IT-kraschen som vi kan lära oss en hel del av. Jag tycker alla ni lite yngre tittare och lyssnare som inte var med 99-20 ska läsa och begrunda det. Jag vet inte vad man ska göra av det. Börsen är ju som bekant en gås. Det är ju helt annorlunda nu. Det finns inga paralleller till IT-kraschen. Det finns inga paralleller alls. Och Ericsson är inte värderat till 147 årsvinster som det var på den tiden. Herregud. Ja, herregud. Men intressant liksom resonemanget. Veje Sandén tar upp refererar till just Alfred Berg och som skickade ut en analys inte långt från toppen där de rekommenderar internetkonsulter. Såklart. Som ju var det hetaste av det heta. Framfab. Motsvarande börsvärde på 42 miljarder i dagens penningvärde. Som bara består av konsulter som kan lämna imorgon. Ja. Men strunt i det. Alfred Bergs analys var no guts, no glory. Man måste våga. Exakt. Men man måste ju våga. Jag tycker det är roligt att läsa felaktiga analyser. Men som skribent själv tycker jag att man måste ju våga chansa. Otroligt så mycket fel man har haft i livet. Ja. En lärdom är ju det här med att man ska vara försiktig med paradigmskiften. Alltså så fort man tänker this time is different. Som vi gör nu. Då ska man bara vara lite försiktig. Men vi får se vilka
konklusion om man ska dra av det egentligen. För Men att hur är man försiktig egentligen? Jag är ju skeptiken som alltid säger att börsen ska rasa. Men det är ju inte en lönsam strategi. Nej. Och man hör ofta begreppet dansa nära utgången. Jag har aldrig riktigt fattat vad det innebär. Och där är ju vår kompis Johan Nyqvist, han hade ett utmärkt resonemang igår. Att man ska absolut inte dansa runt någon utgång, utan man ska befinna sig i köket. Där festen är som Där roligast. festen är som roligast. Och det har ju definitivt lönat sig att alltid vara lång. Ja. Kanske till och med lite hävstång. Men glöm inte IT-kraschen. Alltså, börsen gick ju upp som bara den fram till mars 2000. Ja. Sen var det 2 år av nedgång och jag kommer så väl ihåg alla som skulle fyndköpa under hela den här nedgångsfasen. Alltså en rejäl nedgång och så, men nu ska jag fyndköpa. 2 år av nedgång. Sen tog det 7 år innan börsen räpade sig. De har man glömt idag. Jag jobbade på hotell på den tiden när jag var ung och okysst och vaktmästaren... Ja, det var nog inte så okysst på den tiden. Vaktmästaren på hotellet i alla fall, en entreprenöriell spanjor, hade spekulerat mycket i Ericsson-aktier. Och jag minns hur han snittade ner sig under den här tiden. Och han sålde sin bil och pantsatte huset, allt för att köpa flera Ericsson-aktier. Och det kommer att förändra hans livskvalitet och livsstil. Men säkert göra honom till en ödmjukare och klok människa. Säkert. Och vi önskar honom all lycka till. Ja, det gör vi. Det är en god vän. Apropå skuld och problem. USAs budgetunderskott skruvas upp och väntas ligga på minus 6% av BNP den närmsta decenniet enligt den senaste kalkylen från budgetkontoret CBO. BNP-tillväxten väntas landa runt 1,8% på sikt. Det är ganska mycket skuld för inte så himla fläskig tillväxt, eller vad tycker du? Ja. Och det vi glömmer bort i dessa håsade tider, det är att någon ska ju betala det här. Ja, dina barnbarn? Ja. I USA, antar jag. Vi hoppas det. För Sverige har ju väldigt fina statsfinanser. Så det har vi ju. Tänka på det. Inte som USA. Men det drar ju undan kapital från hela marknaden. Än så länge så gödslar det väl kapital på hela marknaden. Det är att inte dra ut en het IT-aktie. Om jag får. Ja. Datadog i USA sköter trafiken liksom från din chattfunktion till molnet, om jag förstår det rätt. Hur då? På något sätt så ska väl mjukvaran hanteras så att när du liksom chattar och frågar saker. Någonting i processen, nu hör du hur lite jag kan, i kommunikationen mellan chattfunktionen och den faktiska AI:n. En väldigt het mjukvara som rusade på Rapport, de har investerat idag när vi spelar in det här. Det är liksom, om du vill ha lite AI-hetta kan du titta på den här aktien. Jag vågar inte ha en stark övertygelse. Risken är ju att någon annan ska köpa upp eller liksom äta upp dem. Det är så svårt med heta produkter. Någon annan kanske kommer på något bättre imorgon. Ja. Förresten, har vi pratat om att du har köpt en kepa? Nej. Varsågod. Det är lite... jag vet inte vad jag ska säga. Och trycka upp kepa med sitt eget namn på. Men jag tyckte det var fint. Den passar i alla fall. Det var jättefint. Väldigt snygg. Ja. Jag tänker vi ska göra lite reklam liksom. Vi behöver lite mer merch. Behöver vi. Ja. Folk kommer se keporna på stan och lyssna på podden. Vi har inte pratat något mer om hur vi ska dubbla antalet lyssnare. Det har men det är på G. Det är på G. Jag har inte sett statistiken. Jättefin. Det går bra. Ja, det går bra. Kul. Vet du var det går bra? Nej. I Peru. Ja, du messade mig häromdagen. Och jag kontrade med att men det måste ju vara på grund av inflationen. Men det stämde ju inte alls. Alltså, börsen är enormt stark. Jag sa att jag skulle ge dig en ETF. Jag har hittat en ETF som heter iShares MSCI Peru ETF. Den har mer än dubblerats på ett år. Den är upp 24% bara 2026. Bara i år. Helt otroligt. Vad är det idag? 12 februari? 12 februari. Ja, så 40 dagar eller 42 dagar någonting. 43. Och den har redan gått upp. Om vi skulle annualisera det. Ja, det skulle bli jättemånga procent. Vi är en 10-del in i året, lite drygt, och vi har fått 24%. Och det är ett land med ganska dämpad inflation. Jag noterade att inflationen låg 1,7 någonstans. Man har ett inflationsmål på 1-3%. Bara det blir man ju glad av. Det tycker jag är en jättebra idé. Heja Peru. De är långt före oss andra. I det avseendet i alla fall. Det är inte ett land utan problem, men marknaden har gått väldigt starkt eftersom man exporterar väldigt mycket gruvrelaterat, väldigt mycket guld och koppar bland annat. Så det är förstås en förklarande faktor. Allting som har med koppar att göra ska upp. Så är det. Ja. Och jag ska dit. Tanken är att nästa avsnitt ska sändas därifrån. Jätteroligt. Blev det från Börshuset?
tydligen har utrikesdepartementet tagit börshuset, så börsen sitter... Vad menas med det? Jo, men det Är finns det därför börsen har gått så bra? Jag fick höra att börshuset var extremt vackert, ungefär som börshuset i Stockholm som ligger mitt i Gamla stan och är liksom en central Eller punkt. det gamla börshuset i Malmö. Eller det gamla börshuset i Malmö, så bekant för våra lyssnare. Men det är inte längre börsen. Börsen sitter liksom inte längre i börshuset. Utan tydligen har utrikesministeriet flyttat in där. Så att det är ganska ointressant ur ett faktiskt börs... Och den riktiga börsen är väl en serverhall någonstans, antar jag. Gammal paddelhall i Peru som byggdes om. Men du kommer alltså rapportera om den peruanska börsen och om paddeln i Peru? Ja, och Jonas Löfven gav mig en het aktie redan innan. Yes. Han äger något som heter Laureate Education. Jag tror den är noterad i USA, men den driver liksom privat utbildning i Peru och Mexiko bland annat. Jag kan ingenting om aktien, men han sa att den var bra. Och detta då nästa vecka? Jag får gå upp 4:00. Vi brukar spela in 10. Mycket tidsskillnad. Men vi skjuter på det. Ja, det gör vi. Vi tar sovmorgon. Ja, det tycker jag. Annars då? Ska vi ta helg eller? Ja, det kan vi göra. Ja, trevlig helg. Trevligt. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.